Okej, hej guys. Nu kommer vi göra en liten voice over, I guess. Okej, så jag vet att jag nyss gjorde liksom en mega. Men nu ska jag göra en till. Ska Patchy Bear Neon. Så ja, nu kommer jag bara låta er kolla lite. OMG, så coolt. Alltså gud. Den är så fin. Och jag hade ju en Patchy Bear som var ride. Så nu kommer jag kunna rida den. Oh my gosh, titta vad söt den är. Men okej, nu kommer ni få kolla lite mer. Bye!